Ja, det känns ungefär så här. Och så tänk ljudeffekt. Så känns det. Jag är jätteglad, jag är stolt, jag är lite förvånad. Och samtidigt så är det ju självklart. Och jag är jätteglad. Håll den röda tråden och var lyhörd. Lyssna verkligen på den som pratar. Kommer budskapet fram? Behövs det en ny följdfråga? Lyft den här personen och lyft budskapet. Sen tycker jag också att det är lite grann mitt ansvar att se till att publiken håller sig vaken hela tiden. Vissa pratar ju jättelänge. Och då kan det vara bra att jag skickar in en liten energikick där. Och det är en av mina styrkor. Och själv kapar jag mig själv nu innan det här blir för långt. Otroligt varierande. Huvuduppgiften är ju egentligen att vara chef. Något som jag tycker mycket om. Mitt uppdrag är ju alltid att se till att det som ska sägas blir sagt. Men sen kan ju situationen vara olika. Det kan vara en panel eller en debatt. Och det kan vara en massa gubbar eller gummor. Och alla tycker att det de ska säga är det absolut viktigaste. Det kanske blir hetsk stämning. Ja, då måste jag medla lite grann. Eller så är det bara jättetrevligt och alltid jätteroligt. Men då måste man ändå ha den röda tråden. Och det är moderatorns ansvar att se till att kunden verkligen känner att det som skulle bli sagt till alla de åhörare som satt där, det har verkligen kommit fram och de tar med sig någonting därifrån. Så att, ja, en moderator är chef.